Nu sitter det bamba. Det här mycket bryr sig. Ser det ut som jag bryr mig? Håll kvar den. Jag kommer bli nedslagen av fan igen. Jag tror jag väger. Jag kan inte ropa vad det har. Annars är detta mitt sista videoinlägg. Du kommer inte ens hinna gå hem och lägga in det på bloggen, men okej. Jo, det gör min assistent till mig. Kör Per. Ska du vara med på gympa? Jag med. Jag med. Jag ska försöka stå i mål. Jag ska krossa dig på koppen. Så, jag ska skjuta ihjäl dig. Vem var det som sa såhär bara? Det var Jonathan. Han bara, så kan inte du ställa dig i mål så skjuta hur hårt som helst på dig. Vad hårdast jag kan. Klara, du menar att jag ska skjuta dig med fotboll? Va? Fattar inte riktigt vad jag menar. Va? Snackar han om? Inget. Jag tar det sen. Jag tar det ikväll. Skoja. Om du hittar mig. Ska du vara då? Ska du vara med? Ska du vara med dig själv? Nej. Ska du vara med Martin? Jag ska åka upp till mina kusiner. Ska du inte vara med din bästa vän Marcus Lindblom? Hä? Ska du inte vara med Marcus Lindblom? Var är han nu? Ni är bäst. Du är lika. Jo men jag vann 100, det är asjobbigt. Jag vill också köpa någonting. Hälften av pengarna är Andreas. Ah, ja, då går vi väl till Ica då, din lilla. Åh! Camilla, så säger du precis 5 sekunder innan. Jag vänder dig aldrig på dörren! Ah, jag blir så trött på tal. Nej, jag skojar. Klara är en liten bitch. Kolla, det är 40 senast. Alltså kolla, det, kolla här, om du vill ha med hela kroppen så gör det ju såklart så. Men nej! Nu ser man bara halva det, så ser man jättetjockt ut när man håller såhär. Ser du? Ja. Och så har jag fått ett meddelande. Hallå, snart kommer det bli sjuka. Vem är det som har skrivit chat till mig? Det är säkert han. Ofta, ja. André Olsson har ringt. Men henne ringer vi snart. Hallå, någon kommer bli så kallad så att näshåren känns när man har varit in. Det är hemskt. Ja. Man blir med. Jäkligt mobil. Ser du stjärnan i blå? Bara små. Ni låter något, det gör jag med att skicka en låt. Hjälp mig att slå stjärnan i det blå. Okej, kolla, bilen stannar. Du sa 4 blondiner och brunettes. Jag ska bara ringa André. My sweetheart! Ica nära Hallsås! Uppe 10 månader till lördag, 9 till 20 i söndag, 11 till 20. Du är in the Ica liksom. Du är in the Ica. In the Ica. Du vet det. Jag ska det. Gå. Var är Marcus? Marcus, vem Marcus? Lim, Blom. Lim, Blom. I don't know. And I don't care. Där är Perra. In the school. Fan, det är torsa. Per, vill du vara med på YouTube? Oh, shit, kan jag få sånt här? Alltså, det är ganska bra. Åh, vad är det för något? Tugga mig. Åh, får vi det? Du får vara med, eller? Du, det är säkert Marcus. Nej. Eller vilket, eller vilket, vem delar du skåpna? Victor. Tugg Victor. Men det är mina, jag köpte dem mellan... Vi tar dem inte än då. Tyskland och Sverige. Fan, var är Lallan? Det var ju Porr-Malin. Vad alltså, porrösten var... Jo, vi kallar henne Porr-Malin.
Eller perre, eller mallen. Puss på Camillas mamma och pappa. Nej, ska vi gå lite mamma?